Då börjar jag ett avsnitt i konsthantering talks, och konsthantering är ett område som Riksantikvarieämbetet har lyft för att kunna samla och främja och det arbete som görs av de personer som arbetar med att installera, montera, förankra, lyfta och förflytta och hantera konst och kulturföremål. Det är en väldigt mångfacetterad grupp som jag sa. Och det här är en början att samla till ett branschforum som vi har genomfört. Är det 3 stycken vi har haft? Och vi tittar just nu på hur vi ska fortsätta under kommande år med det här. Men detta är det sista konsthantering talks för 2021 som nu hålls i januari. Och jag säger välkomna till alla som är med, och allra mest vill jag välkomna Max Emland från Malmö konstmuseum, där du är museitekniker. Är det din? Yes, box. Ja, då har vi samlat in det. Och det finns väldigt mycket att säga runt Malmö konstmuseum och hela Malmö kommuns kulturpolitik, hur det har påverkat museet under årets lopp. Men vi tänker att vi tar lite efterhand så att det inte bara blir en rabblande av organisationsförändringar. Men hur länge har du arbetat? Då tänkte jag fråga dig på Malmö konstmuseum, men jag får väl först säga på Malmös museer i stort. Jag började ju 1978 som städare, och sen så blev jag extra vaktmästare. Sen fick jag en fast tjänst 82, och då var det ju Malmö museum alltihopa. Och sen bildade man, eller sen 99, så bröts alla avdelningarna på museet ut. Naturmuseet blev det då, och stadsmuseet och konstmuseet. Och sen något år senare så slog man ihop alltihopa igen, utom konstmuseet och arkeologiska verksamheten. Det låg också utanför. Så att sen typ 98-99 har jag jobbat på konstmuseet. 24 år på konstmuseet. Ja. Och du nämnde hur du kommit in från städare och vaktmästare och så, men vi kan väl fortsätta prata lite om dina arbetsuppgifter, hur det har förändrats. Ja, från början så var det ju, som sagt, det var vi vaktmästare allihopa. Det fanns ju inte museitekniker i Malmö stad. Det fanns i övriga Sverige, men inte hos oss. Och efter långt tackligt arbete så lyckades vi ju då runt 2000 få igenom att vi skulle bli museitekniker. Och få in den beskrivningen i Malmö stads författningsbeskrivning. Och just det fackliga arbetet har du ju verkligen engagerat dig i. Ja. Hur länge har du varit fackligt aktiv? Alltså som förtroendevald? Då, det är ju 35 år ungefär. Mm. Så att jag har ju varit med om alla processerna här. Och när det blev bildat från början var det museinämnden som vi löd under, och sen bildar man ju kulturförvaltningen, vilket kanske, ja, det var många som tyckte det var, som hoppade av sina poster, och både politiker och chefer i de olika institutionerna. Sen, jag har ju, i och med att jag har suttit i nämnden också som, liksom, alltså, som facklig, så har jag haft en del insyn i de olika processerna och medverkat i en del av chefstillsättningar. Hur många chefer har du arbetat under eller med tillsammans, kanske man ska säga? Med? Ja, om man säger från början så var det ju, alltså man tar från när det var Malmö museum, så
blev det ju en, är det, ungefär 10 stycken. Och sen konst, när det blev konstmuseet, så är det 3 stycken. Mm. Den första, Kristensson, han satt ju i 25 år. Mm. Nej, inte riktigt. Men jo, gjorde han som chef. Men han slutade ju för, ja, när det nu var. Och sen kom det en som jobbade några år. Och sen så nu har vi en ny. Mm. Kirse, som jobbar hos oss som chef. Ja. Och det är, ja, det går jättebra allting. Vad härligt. Ja. Det här med det kollegiala samarbetet och hur det fungerar mellan olika dels grupperingar, men också det ska vi väl säga, det är ett ganska litet museum. Hur många är ni anställda nu? Runt 15. Mm. Och vi har då Sveriges tredje största konstsamling. Mm. Och vi är 15 stycken som ska göra allting då med ja, råda och bygga och ha ett innehåll också. Ha ett innehåll också, ja. Precis. Ja, nej, det är, och sen så läggs det på hela tiden från politiskt håll att man ska, ja, det är en massa utredningar och en massa som de vill ha gjort också. Och då ska ju vi tillhandahålla det lika väl som de, till exempel museet är 100 man. Så att det är lite lättare för dem att avdela personal till att göra det de vill ha än hos oss. Nu har det ju blivit en förändring också från början då, fram till, ja, så länge Göran Kristensson var där, det var 2012 han slutade, tror jag. Ja, då gjorde vi ju allting inom huset, så att säga. Mm. Byggde alla utställningar. Kurerade de väl också inom huset? Ja. Allting. Men sen så blev det ju en förändring och nu är det ju mycket folk som hyrs in för att bygga utställningar, alltså hjälpa till att bygga utställningar och hyrs in för att kurera och få allt möjligt. Så att det är lite skillnad och ja, det är klart att det är kanske lättare, det underlättar ju naturligtvis för oss i och med att vi inte är så många, va? Men sen för konstens del så är det, jag är ju av den uppfattningen att är man anställd så värnar man mer om föremålen och hanterar föremålen på ett korrekt sätt. Men och det, jag säger inte att de inte gör det, va? Men det blir ändå en skillnad när man liksom ser, ja, tar det från början till slut, så att säga. Mm. Jag tänker på det här med utvecklingen och arbetsuppgifter och så som har skiftat. Och vi pratade ju lite innan om det här med kompetensutveckling också och vad du fått för utbildningar. Och du berättade om det här med handskarna. Det där, i början så var det ju liksom inte speciellt mycket det här med handskar. Möjligtvis om det var guldramar. Men så hade vi ju en papperskonservator på den tiden, Mette Rom, som förklarade väldigt bra att nej, men det är klart att man ska ha vantar på sig alltid när man handhar föremål. Mm, mm. Sen blev det en liten förändring när vi hade en kinesisk utställning, kinesisk porslin. Då så kom det en delegation från Kina som handhöll, som arbetade med det. Och de hade ju inte väntat och de sa att nej, det ska man absolut inte ha när man handlar porslin. Ja. Så, och det är ju logiskt, varför man har inte. Jo, men det finns ju vinylhandskar också som man kan ha då. Men just porslin är ju inte så. Nej, det är inte så ömtåligt. Ömtåligt som metaller eller organiskt material och så absolut. Och det gäller ju liksom att man får tänka efter vad det är man handhar, så att säga.
Och få bäst grepp på vad som är i det hela taget det mest säkra och lämpliga. Ja, ja, visst. Det är det som är. Så att man inte tappar det. Nej. Har du fått någon mer sån här eller gått någon mer generell utbildning eller kurser under åren, eller har du bara vuxit in i de nya arbetsuppgifterna? Nej, de har jag nog bara vuxit in. Vi gick någon ljuskurs för 30 år sedan kanske, någonting i Stockholm, eller ljussättningskurs av ljus, ja, överhuvudtaget, belysning. Men nej, annars är det som vi har gemensamt. Man har lärt av de äldre generationen och hur man handhar och hur man, och så får man ju tänka själv också lite grann. Va? Så märker man ju att det är en stor brist på kompetens. Även inom museerna, men framförallt ute i publiken. Vi har ju mycket depositionskonst. Och där ser man ju att ibland på vissa ställen när vi kommer och de har själv plockat ner det, så de har ju satt det helt fel, va, med bilderna i varandra, och de är utan någon som helst tanke på hur man hanterar och sätter och värnar. Så att det är ju nog allmänt att folk inte vet hur man ska hantera föremål. Ja, det är lite spännande, för att det måste ju slitas och gå sönder hos de flesta. Det är på samma sätt som det här med städning av magasin, att det gör man en gång om året. Men hur gör ni hemma då? Nej, precis. Ja, nej, det måste ju ske kontinuerligt naturligtvis. Det här med det fackliga arbetet, du började berätta om att du suttit med i kulturnämnden och att du har, men du har alltid haft ett stort engagemang för det. Och att vara delaktig. Det har jag haft, och från början var det ju vanliga MBL-er alltihopa, och sen så införde vi samverkansavtalet i Malmö. Och som en av de första städerna som införde, tror jag. Men, och det är ju klart bättre, för att då blir alla mer involverade. Men fortfarande finns det ju problemen att folk är, eller många är rädda för att säga vad de tycker och säga. Ja, då riskerar man att hamna i lite dålig dagar för gentemot chefer kanske och sånt här. Och så, man pratar gärna efter mötena. Absolut, men det finns kvar på sina ställen. Det är bästa. Ja, för du är inte rädd för att säga vad du tycker. Är det en tillgång i arbetet, eller har du också känt det här att man inte får säga för mycket? Jag kan ju inte låta bli. Det är för dumt. Alltså tyvärr är det ju mycket dumheter som man stöter på hela tiden. Så att, då måste man ju. Men det är klart, man får väl. Man ska ju välja sina strider, som det heter. Men det var ju någon vi hade som var säkerhetsansvarig ute på magasinet, som hade varit någon inom Säpo innan, och han var tagit på magasinschef eller föreståndare, och han sa just det, att man ska välja sina strider. Alla väljer sina strider. Och så, utom Max. Han väljer ju alla. Så lite där är det väl. Det är på gott och ont. Absolut. Ja. Jag tänker på det här, du berättade när vi pratade innan att just nu så är sammansättningen i samverkan lite speciell, för du sitter med men inte museichefen. Har jag uppfattat det korrekt? I någon nämnd eller någonting? Ja, det är nämnden då. Ja. Så förr så hade ju nämnden mycket mer
nämnden och institutionscheferna var ju mycket mer knutna. De satt ju med vid alla nämndsmötena. Och det har ju försvunnit, så nu är det bara precis som det är något särskilt som de ska redovisa för som de är med. Och det är lite dumt, för avståndet, i och med att avståndet från institutionen till politikerna eller politiken blir större, så vet de inte egentligen vad det är som bestäms och vad det är som, hur det påverkar och så. På samma sätt. Jag menar, ju fler som är emellan, desto svårare blir det att liksom få en rätt bild för dem, kan jag tänka mig. Och det är uppdrag och det sånt. Du hade det här exemplet som var väl precis innan jul nu, det här med förslag på höjd inträdesavgift och ändrade öppettider och sådär. Och där ni faktiskt från museet fick förklara konsekvensen av förslagen. Och det var ju bra. Och för att just det där, jag är ju egentligen för fria inträde till museer överlag. Att det är ju en utbildnings, alltså det, för folket, va? Det är folkets föremål och det är för folkens, så det är klart att det ska vara fritt, va? Sen kan man ha en liten avgift naturligtvis, men så vill man ju chockhöja det faktiskt från 40 till 100 kronor, och då blir det ju så att de som drabbas, det är ju kanske de som behöver det mest, alltså utsatta grupper och så, att då har de inte råd att gå på museet. Så fick vi ju liksom, och så var det en diskussion, och där var ju en del av politikerna som var för och en del var emot, och sen så blev det att det blev ingen höjning, vilket var positivt. Sen skulle det ju ändras öppettiderna, och där var det ju väldigt bra att man fick återigen stängt måndagar, för vi var ju ett av de få museerna i världen som har haft öppet på måndagar, och det funkar ju inte, utan man måste ju ha en dag som man kan, ja, underhålla utställningarna och så. Så det var ju välkomnande. Och sen skulle man då ändra så att man öppnade en timme senare. Och det, ja visst, det kan man ju göra, men man vinner ju inte mycket på det. Däremot om man hade öppnat 2 timmar senare, det vill säga klockan 12, så hade man arbetstidsmässigt, så hade man inte behövt någon lunch under öppettiden, och då hade man sparat in 2 stycken lunchavlösare, en på Tekniska och en på Malmö museet och en på Konstmuseet också. Nu är det lite skillnad, lite speciellt med Konstmuseet, vi löser det på ett annat sätt, men då hade man gjort det, då hade man sparat 1 miljon på det ungefär, alltså vad det kostar att ha en anställd extra per dag. Så det var lite, men där tyckte de att vi ska ha öppet så mycket som möjligt. Ja, men då vinner man ju ingenting. Då kan man lägga bara öppet från 10. Som vi ja. För även besökarna tar ju lunch också. De tar också lunch. Ja. Jag tänker på att du har sett under de här åren hur Malmös befolkning har använt museet och vilka grupper. Så kan du se någon förändring där över åren, eller hur uppfattar du det? Vilka grupper och vem som har tillgång till museet? Ja, i och med att vi har ju, alltså 40 kronor är en relativt lågt inträde, så tycker jag nog att de flesta har tillgång till det. Men sen är det ju lite grann också att man ska ta sig dit, och man ska, så det blir också en kostnad. Sen skolklasser och så kommer ju dit och kan boka in sig dit, och det är ju jättebra att man kan. Men annars, nej, jag tycker inte det har väl skilt speciellt mycket från i början till nu.
Det är ungefär samma, det är samma ålderskategorier som kommer. Det är inte någon, sen om man säger det är väl klart att det är många. Nu har ju Malmö vuxit extremt mycket, va? Och då också med folk från andra, hela världen. Så det är klart att vi har ju fler folk från hela världen som kommer att titta på museet än vad vi har haft tidigare. Eller då i början, då var det ju Malmöbor och turister på sommaren naturligtvis. Men nu lite skillnad. Och det är bra, det är jättebra. Det som kanske inte hänger med riktigt är ju informationen till besökarna då, va? Att vi har ju många arabspråkiga besökare, och där finns väl inte speciellt mycket information på arabiska. Nu har det väl börjat komma lite grann på engelska i alla fall, så det är ju inte första steget. Jag tänker vi ska inte ta hela den här diskussionen om eget konstmuseum och en byggnad och så, men jag vill bara nämna det med tanke på att konstmuseet är i samma lokaler som Malmö museer och den övriga museiverksamheten, den kommunala. Och det finns ju för- och nackdelar med det, men en fördel är väl just att konst som ibland kan vara lite, i alla fall ansett som svårtillgängligt och så, att det finns mitt i det andra. Kan du prata lite om hur besökare slinker in och vad som kan uppstå? Ja, men så är det ju att man det är ju fördelen med att ligga i samma byggnad. Så barnfamiljer springer ner i akvariet och tittar lite, och så springer de runt och kanske på slottet, och så förirrar de sig upp till konstiga galleriet och för att se något samtidskonst som är helt obegripligt för dem. Och många gånger så har det ju varit då att barnen, de springer in och vill, nej, det här är bara konst, vi går nu, men jag vill titta och sådär, ja, och så får de då in. Och nästa gång de kommer så tittar de ju lite mer, va? Och lite mer. Va? Så att jag tror att det är väldigt bra att man har det i närheten av något annat. Nu tycker jag ju absolut att man ska bygga ett nytt konstmuseum eftersom vi har så stor samling och så. Mm. Men då bör den ligga i närheten av de övriga museerna, va? Så att man kan ändå, vad är här inne? Så tittar man, alltså när man ändå är på plats så att säga. Jag tror att det säg någonting om vi nu, om det nu blir något nytt konstmuseum. Det blir det ju, förmodligen om Malmö blir kulturhuvudstad 29, som det är tänkt, så bygger man nu ett nytt konstmuseum innan dess. Sen får jag bara hoppas att man bygger det på ett rätt sätt. Nu menar jag nu återigen det började med konsthanteringen. Och då ska man ju enligt min åsikt bygga det naturligtvis med magasinet i samma, på samma plats, så att man har, ja, just för så man slipper transportera föremålen och packa in dem, och för det är ju det som sliter, det är all hantering sliter, och ju mer hantering och även att packa in en tavla i tygväck och bubbelplast sliter också, allting sliter, så att har man det då i huset så är det, ja, man sparar rätt mycket på det. Miljömässigt sparar man ju extremt mycket på det, med både transporterna fram och tillbaka mellan magasin och museet som det är idag då. Väldigt mycket transporter. Inpackning då med bubbelplast och tygbäck och extrem miljöpåverkan är det ju. Så att, men, och alla hade vunnit på att bygga det i samma hus. Vilket är inte tror att man kanske har tänkt, för det kostar ju mer ju naturligtvis. Mm, mm. Så att tyvärr, men jag tycker det, man måste tänka lite mer, men återigen, steget mellan institutioner och politiker och beslutsfattare är tyvärr för stort ibland. Om det blir ett nytt museum till 2029 då,
Är du med då, Mark? Nej, det tror jag inte. Du har börjat fundera på pensionering, har du sagt? Nej, jo, jag skulle väl, egentligen skulle jag göra nu. Men samtidigt, det händer en del hos oss och ja, vi har bra samarbete. Så att, lite tag till kan jag väl. Mm. Även om jag längtar efter en egen tid så att säga. Ja. Jag tänker om vi ska summera dina 40 år i kulturens tjänst. Mm. Kan du säga, nu ställer jag så här flera frågor på en gång, men vad som har varit bra, viktiga lärdomar som du har fått och vad som hade underlättat ditt jobb när du ser tillbaka? Ja. Alltså någonting som är väldigt, som brister, och det gör det ju inte bara hos oss utan det är på många ställen och många museer eller runt om som jag har förstått det, det är ju kommunikationen. Alltså inte bara utåt att nu har vi den utställningen eller gör vi det, utan även inom museet och museerna, att man behöver kommunicera mer, behöver kommunicera mellan medarbetare om så att folk förstår vad man sysslar med och ens arbetsuppgifter. Ja, men jag gör detta nu, jag kan inte göra tre grejer precis samtidigt kanske. Utan, så att lite mer transparens, lite mer kommunikation och mycket mer framförhållning. För det har det ju också varit under alla årens lopp, alltså mycket brandkårsutryckningar. Oj, här kommer det en transport nu. Här, visst, ingen vet någonting och så får man lämna allt vad man har för att springa ner och ta emot det. Inte optimalt alla gånger. Men... Nej, och det är ju inte för hanteringen heller när man inte kan förbereda. Nej, precis. Men nej, det är, så vet jag inte vad jag har för. För. Du har inte så mycket att jämföra med. Nej, det har jag ju inte. Ja, jag har jobbat lite på någon mack innan. Och på faktiskt fritidshem har jag jobbat. Jaha. En del. Jag skulle egentligen bli fritidspedagog från början. Men då blev jag erbjuden en fast tjänst. Nej, då hade jag ändå börjat på och gått några veckor på fritidspedagogutbildning. Men så blev jag en fast tjänst. Jag kan ju alltid gå i skolan sen. Det kanske är det du ska satsa. Där är jag fortfarande. Ja, jag kan säga att det har varit väldigt roligt och väldigt... Det har varit ett helvete ibland naturligtvis. Och mycket stridigheter med olika chefer och sånt där. Och det har man ju fått ta, men det har varit väldigt kul också. Jag kan säga att det var väldigt roligare för det var mer sammanhållning för, även om det var revertänkande då också, men det var ändå mer, ja, det var mer sammanhållning på något sätt. Svårt att förklara, det är väl det att jag började närma mig 100 och de andra är 30 år sedan. Jag vet inte, men... Så kan det ju vara. Jag tänker att vi kan... Och det är kul och jättemycket konstnärer har ju passerat revy som jag har lärt känna. Och så det är väldigt stimulerande. Rest runt om i hela världen som ja, byggt utställningar i Tyskland och i Malaysia och hämtat grejer och överallt och kört. Ja, nej, det har varit en väldigt omväxlande jobb. Omväxlande 40 år. Härligt. Jag tänker om vi kan släppa in någon, om ni har frågor till Max här så kan vi se om någon tycker att vi har missat något. Adina? Så, jo, tack, det är jätteintressant. Det finns jättemycket som jag tänker på. Du sa att ni var 15 personer, hur många är ni som är museitekniker?
Är du själv eller har du kollegor som museitekniker? Nej, vi är väl, nu måste jag tänka efter, vi är väl tre stycken, ja, och okay. En konservator. Ja. Samlingar också där, magasin, det är ju alltid spännande när man har externa magasin såklart med allt vad det innebär. Då finns det personal som arbetar där konstant eller är det bara att ni åker dit och hämtar och lämnar? Nej, vi jobbar där konstant. Alltså, förr jobbade jag ju inne på museet, alltså, ja. Nästan utslut, alltså innan vi hade det här externa magasinet. Men sen, och sen i början så var det lite då och då. Nu är jag ju alltid där och där är en till som alltid är där. Mm. Jag tänkte att, du sa ju också att det är... Vi är två stycken sen. Har ju vi har ihop med Malmö museer. Och okay. Har ju en hel uppsjö med folk. Så att. Ja. Och sen precis, du var ju själv inne på säkerheten för... Jag tänker både säkerhet föremålsmässigt men annat också vid utställningar och så vidare. Det är alltid svårt när man måste ha föremålen mellan två olika platser. Hur löser man säkerheten på den biten och hur hanterar man så att det blir en föremålssäkerhet också under själva resan? Men det är ju utmaningar som man har. Ja, det är det, verkligen. Ja. Nu har vi ju fördelen att vi har en chaufför med en riktigt klimatanpassad bil och luftfjädringar och allting. Så att och han har ju jobbat hos oss i, jag vet inte, kan det vara många 20? År. Ja, många år i alla fall. Ja, och han började ju, vi hade ju ihop med Malmö museer från början och var han anställd där och sen helt plötsligt skulle han anställas på magasinet. Men nu är han hos oss. Men vi servar ju även museer. Ja. Men alltså, det betyder att ni har en egen bil som ja. Vilken lyx! Ja, det är lyx alltså. Det är, så därför så säkerheten är ju hög när vi transporterar. Ja. Mm. Så att det, och i och med att vi hanterar det själv så är det också säkerheten är hög. Men ändå, all hantering sliter på. Mm. Jo, det gör det. Så är det. Absolut. Ja, nej, men det var intressant. Jag återkommer med kanske om jag får frågor. För att det är ju mycket som sätter igång och jag funderar över. Absolut. Du är välkommen. Ja, tack. Jag kanske hör av mig och ber om ett litet studiebesök. Ja, absolut. Någon mer som har en fråga till Max? Nej. Då får vi väl runda av och det är väl som på arbetsplatsträffar att frågan kommer i korridoren. Och nu började du hacka, Max, och nu tror jag att det är ett tecken på att vi ska runda av. Men jag tackar dig så hemskt mycket och jag tackar er som har varit med och lyssnat. Och det här kommer att finnas på Riksantikvarieämbetets hemsida. Och där kan ni också titta på information om branschforum och lyssna på de konstantering talk som ligger där. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Tack. Tack, hej då. Hej.